Hej och välkomna. Nu blev jag helt plötsligt, nu fick jag lite handsvett. Ernst-Hugo Järegård, apropå Dramaten, vi ska prata om Dramaten mer sen, sa till mig när jag spelade mot honom när jag var väldigt, väldigt ung. Och sen vad skulle vara premiär, eller nej, det var nog något första publikrep, och så var det ryktet som att Bergman satt i salongen. Och jag var alldeles så här, jag bara där, inte bara för Bergman, men för i huvud taget hela situationen. Så sa jag så här, men jag har handsvett, jag är så nervös, jag har till och med handsvett, jag brukar aldrig få handsvett. Och så kommer jag in på scenen, det första jag ska göra är hälsa på Ernst-Hugo, och det första han gör då är så här, han tar min hand och sen gör han så här. Så tittar han nu på publiken. Och sen. Så torkade han, och då blev jag inte nervös. Det ska jag inte nå mer, utan då spelade vi på. Egentligen så kanske jag ska göra så nu också, för att jag är lite nervös. Men också väldigt exalterad för att här i detta corona-safe-rum som vi befinner oss i så sitter stora delar av teatercheferna i vårt Stockholms teaterlandskap. Och jag är väldigt glad att Mattias Andersson från Dramaten, Maria Sid från Kulturhuset Stadsteatern, Sofia Artin från Galeasen, Kia Berglund från Giljotin och Johan von der Lanken från Oscars sitter här. Vi kan ju inte då vara alla uppe på scenen, det skulle man önska. För jag skulle liksom vilja ha detta samtal tillsammans med oss alla. Hur kan vi göra nu med denna teater som inte får spelas? Vad befinner var och en av de här teatrarna? Hur är situationen när inte teater kan spelas? Vi har en slags gemensam så kallad fiende som är denna coronapandemi. Som har gjort att vår konstart inte kan vi kan inte spela helt enkelt, och publiken är ju den vi behöver. Vi behöver er. Så förhoppningsvis kan vi få ett jättespännande samtal. Ni som är där, ni ska ju komma upp. Och jag tänkte då börja med att vi separerar, vi tar institutionsteaterna. Vi pratar om privatteaterns situation, vi pratar om fria gruppernas situation. Var och en för sig, lite kort. Sen tycker jag vi ska blanda oss med varandra. Jag kan ibland kanske gå ner, men och ni får sitta och ta scenen. Och framför allt så skulle man ju vilja att vi får en väldigt sån här kärleksfull kick av att det finns så fantastiskt mycket teater som vi snart ska få se igen. Välkomna. Tack. Tack. Mattias. Ja, tack. Då skulle jag vilja bara liksom börja med och prata om liksom vad du är ny. Ja. Maria är relativt ny och ni råkade direkt hamna i denna coronapandemin. Vad befinner ni er på Dramaten nu? Ja, alltså som sagt, jag jobbade ju liksom en vecka då innan det här började. Pandemin, jag började 1 mars förra året, och det är klart att det har varit en otroligt liksom frustrerande, depressiv tid. För att mycket av det som jag vill sätta igång på Dramaten handlar såklart om att träffa ensemble, arbeta liksom i huset, möta människor, möta publik och se hur vi ska kunna ta vidare hela arbetet. Så att i det hänseendet har ju absolut allting med den här pandemin talat emot det, att vi helt enkelt inte får mötas. Och i våras, förra våren, så släckte vi liksom ner direkt och tänkte nu är det våren ut, så att säga, som vi tänker. Vi släcker ner våren och sen så hoppades vi på efter hösten. Och sen så, eftersom Dramaten är ett sånt stort hus, så jag menar, alla där är ju liksom, ska spela teater, är satta för att göra det. Det är det folk kan. Så förra våren hade vi så lite digitala projekt och försökte hitta alternativa format. Sen när hösten så hoppades man ju på bättre tider efter sommaren där. Och då hade vi faktiskt en lång rad produktioner som vi repade framåt och hade bombat egentligen ut med massa premiärer där som fick möta liksom 50 i salongen. Och då tyckte jag det, då fanns det något framåttryck där fram till oktober, november tror jag. Och det var ju då något prat om att nu skulle det öppna för 300, och jag blev själv inlurad i tv och såg glad ut liksom och skulle jubla för tv-kameran att det här skulle ske. Och sen dagen efter kom då, nej, vi släcker ner. För 8 personer. Ja, precis. Och då kände jag liksom att nej, men nu är det liksom, då kändes det riktigt tungt, måste jag säga. Och sen dess så tycker jag att det är så fruktansvärt mycket människor som bara vill jobba med. Och det är det som är positivt att känna. Alla vill liksom verkligen möta publik. Alla brinner så mycket på alla olika yrkesfunktioner för att få ut saker till publiken.
Men vi har ju liksom ett yrkesförbud nu som är otroligt frustrerande. Skådespelarna är en samhäll, de klättrar på väggarna verkligen och vill ju inget annat. Vi har några produktioner igång i mindre format nu och repa sådär coronasäkert, några med visir, några med munskydd. Och, men är helt startklara för om vi skulle få öppna i maj till exempel så kan vi ju bara bomba ut föreställningar egentligen. Och du Maria, ja. Det är samma sak här. Det är ju väldigt samma sak faktiskt. Och jag kommer väl ihåg den där förra våren, vi var ju i dialog också, att vad händer och hur gör vi? Så det blev ett sånt speciellt läge, för först var det någonstans en slags lite tillfällig sak. Mm. Att man tänkte att okej, att nu gör vi lite så här och sen går det över. Och det blev ju det bara liksom eskalerade och blev hela tiden svårare. Vi har varit hela tiden igång på något sätt. Så vi har hela tiden repeterat någonting. Och det som händer också är ju det att man, de här olika faserna i repetitionsarbete, det beror också lite på var man befinner sig. Kan man repetera? Aldrig har man pratat så mycket med smittskyddsläkare, sjukvårdspersonal, till exempel förbjuda äldre skådespelare att komma till jobbet, som nästan gråter hemma och är förtvivlade och de kan inte komma. Så att, det är också svårt att arbetsmiljömässigt vara igång, måste jag säga. Och där har vi haft ganska mycket dialog med de olika teatercheferna med varandra, eftersom det liksom, någonstans är det första gången vi tillsammans hamnar i en sits där vi pratar så mycket om det här. Bra. Har ni någon kontakt sinsemellan, liksom Stadsteatern och Dramaten, som institutionsteatrar i den här stan? Liksom. Det är ju, har ju varit, när jag var ung så var det liksom vattentäta skott, liksom, kändes det verkligen som. Men det har ju börjat luckras upp, eller? Ja, alltså, vi hade ju ett samarbete med Dramaten. Vi var ju utflyttade just före den här pandemin. Och då hade vi ett samarbete just före Mattias började med Dramaten, som gjorde att vi närmade oss där. Vi gjorde Häxjakten. Men det är ju klart att vi har ett samarbete på det sättet att det är det här Stockholm, teaterlivet i Stockholm. Det är ganska ofta samma skådespelare som är på våra teatrar, men sen har vi ju olika uppgifter också, så att det är inte så att vi sitter hand i hand hela tiden, men vi är i dialog, och det är väldigt bra att vi är i dialog, tror jag, och jag tror att det är också väldigt bra att vi är i dialog med de andra fria grupperna, och som sagt, när vi var utflyttade så byggde vi ju en slags system tillsammans. Och det är ju nog, jag menar, den nya tiden gör man saker tillsammans, tycker jag verkligen. Ja, men det tror jag verkligen. Alltså med pandemin och sånt så har vi ju kontakt hur vi hanterar den här coronasituationen. Men jag tror verkligen det landskapet vi kommer gå ut efteråt nu, tror jag verkligen. Det kan jag säga både nationellt och internationellt att man behöver samarbeta mycket mer. Och det kan väl förhoppningsvis vara något positivt med detta nu. Man känner att man behöver liksom samverka kultursektorn, teatrarna. Alltså själva konstformen behöver samarbeta verkligen för att överleva överhuvudtaget. Ja, att det kan föra med sig någonting, att det blir en form av avstamp till kanske någonting annat. Att just, det jag tänker på förra programmet som vi gjorde här nu, så avslutar vi liksom också med att då pratade vi om mångfald och casting, och det berättade jag för in här vad det handlade om. Att på något sätt så, det är ju en förjävlig tid på många sätt, framför allt liksom, Nu pratar vi om teater, men det är ju förstås, så har man ju med sig allt fruktansvärt som är med vad den här sjukdomen innebär, och många yrkesgrupper som går på knäna på ett annat sätt än vad vi gör. Så jag vill bara säga det, så att inte vi blir för liksom, att man känner, där sitter de och klagar. Vi har också tänkt mycket på det, att eftersom vi kan vara igång, Så bör vi vara igång. Och det är också så här att när det öppnar, för när vi väl kan öppna, så då är det viktigt också att vi öppnar och har skapat hela tiden, trots att det är svårt. Så de som kan arbeta liksom bör arbeta, för det är ju på privatsidan en helt annan situation. Mm. Men jag tänkte på det här med längtan bara. När vi får en sån längtan, så jag märker bara själv att den där längtan gör hos mig det att min cynism liksom försvinner. Mm. Alltså, det är någon slags liksom
någon slags sån här cynism som man emellanåt får och bär på. Så den någonstans försvinner i den här längtan och jag vill bara vara med alla som jag kanske inte annars skulle vilja vara med. Jag vet inte, någonstans så upplever jag att det kanske blir en tid som inte är så cynisk kanske efter det. Jag vet inte. Någonstans så skulle jag gärna vilja nu få upp Johan och Sofia. Så kommer vi sen komma till, och så lyssnar vi på varandra. Absolut. Lite. Ja. Johan von der Lanken och så Sofia Lena, sidekicken. Ja. Ja. Och så kommer man undra, varför sitter sidekicken där med Johan? Det är klart det finns andra teaterchefer där ute som också har privat teatrar. Men Sofia, jag tycker att det är kul att du är med här och pratar med Johan också. Du skulle egentligen varit på oss. Ni skulle spelat nu på Oscars. Precis. Och då skulle du haft Johan som chef under det här året. Och nu fick det läggas. Nej. Men Johan, berätta lite. Liksom, vad är er situation nu? Förstås inte spela, men hur är det att ha en privatteater? Det är underbart att ha en privatteater i vanliga fall. Men nu är det förfärligt. Det är ju fruktansvärt. När den här pandemin slog till, då höll vi på att spela för fulla hus med en musikal som heter Så som i himlen. Och den hade väl med tekniker och skådespelare och musiker, så var vi bara där, och administrativ personal, så tror jag att vi var cirka 60 personer, frilansare, många av dem. Och sen runt omkring med all personal som jobbar utanför det och påverkar på ett eller annat sätt, och vi skulle flytta den där till Göteborg var det tänkt. Så var, tror jag att jag räknade ut att vi var 120 pers som blev av med sina jobb. Så. Och det är fruktansvärt för dem. Och enormt kostsamt för oss. Så att det var... Men klara, kommer ni klara er? Ja, det är jäkligt tufft. Och det som startade för vår del, det var Vicky, min mor, som är min chef. Hon startade någonting som heter Sveriges producenter och privatteatrar. Så vi är 11 stycken ganska stora spelare på den här marknaden som gick ihop, krokade ihop. I och med den här pandemin? Eller? I och med den här pandemin så gjorde vi det. Vi känner att hur ska vi kan inte liksom roffa åt oss var för en så mycket det går, utan vi behöver gå ihop och försöka påverka den här situationen tillsammans. Väldigt transparenta har vi varit. Det har varit väldigt vackert samarbete måste jag säga. Och där vi känner att vi behöver påverka politiker, få dem att förstå vad vi står för. Och det är klart att siffrorna ökar rätt betydligt om vi talar om vad vi alla 11 vad vi står för istället för att jag står och gör det själv. Men vi har kommit en liten bit på väg men vi behöver mer hjälp. Det är tuffa papper. Det är det. Ni måste ju spela för en full salong för att det ska gå ihop. Det är ju liksom privatteaterns förutsättning egentligen, ja, eller? Marginalerna är ju ofta att vi behöver spela en produktion cirka 100 föreställningar och någonstans beroende på storleken, men någonstans mellan 75 och nästan upp mot 95 vet jag, det har varit vid ett tillfälle beläggning under 100 föreställningar. Det är så vi jobbar och det är det vi investerar och satsar. Och vi har haft lite tur, det har gått tills pandemin kom. Ibland går det mindre bra, men ofta har vi klarat ungefär det. Men det är ju så att det är otroliga volymer av människor. Alltså en stor publik som vi vänder oss till och behöver ha för att vi ska klara oss. Som kommer från alla delar av Sverige förstås. Ja, jag vet. Liksom... Ja, precis. Det sorgliga är ju också liksom ur skådespelare synpunkt. För jag tycker det är så fint att liksom både fria grupper, privatteater och institutioner finns. Rent politiskt så behöver vi er, vi behöver fria grupper, vi behöver institutioner. Det är ju det som gör också att vi utvecklas, liksom att få träffa olika publik, få liksom utmana oss i olika saker, göra musikal eller liksom, nu gör vi ju talteater, det är också kul, men det är en helt annan publik. På fria grupper och på privat så, nu har jag aldrig stått på en privatteater förutom att vi repar i klart en föreställning. Snart. Men det är ju bara den föreställningen.
Och att man får så mycket fokus, att det är ju det, precis som på en fri grupp. Det är ju väldigt kul, men därför blir det också så sjukt sårbart. Mm. För alla de människorna som inte har jobb och som bara går och väntar. Det är ju... Får jag bara fråga en sak då? Så här, finns det någon liksom... Alltså att, för jag har hört i Tyskland så har man ju liksom kunnat gå in med de pengarna som de stolarna som man losar liksom. Mm. Finns det, vad säger det man? Det finns några, jag gjorde det även i Norge vet jag, Folketeatret, jag tror även i Holland. Jag tror att man hade i Norge så hade man en publik upp till 250, alltså restriktionerna låg där. Och sen så gick regeringen in och alltså stödde den teatern upp till break-even. Ja, just det. Och skulle man få den hjälpen? Jag pratade faktiskt med Amanda Lind om det. Vi hade ett samtal i november eller december förra året. Och då höll de på att jobba fram en sorts stödmodell. Och då sa jag, det vore ju magi om man kan titta på hur de gjorde i Norge. Utan att kunna det exakt. Och så förklarar jag i alla fall det. För då vet ju vi att vi kan spela och då vet vi att det är massvis med människor som får jobb. Och faktiskt, okej, det är inte lika mycket volym av publik, men det är ändå fortfarande en väldigt massa publik. Nej, men också publik som kan se. Liksom, det är ju inte bara det att det vi pratar också, det är förstås att vi ska ha jobb, men det är också det, en publik som också ska kunna få chansen att få gå. Ja, så länge det är coronasäkert och efter de restriktioner som är. Men det hade ju varit fantastiskt. Det har inte kommit. Jag tänker också så här, för oss, vi hänger ju affischer på våra liksom, institutionsteatrar. Jag tänker, ni marknadsföringsmässigt så behövs det väl mer tid också för att liksom kunna få publiken att komma, boka de där biljetterna. Och... Ja, vi har ju hittills den kontakten med vår publik, så att när vi släpper någonting då satsar nog rätt många människor på att få tag på biljetter. För det är ju liksom det där att man satsar på någonting den 4 oktober månader i förväg, och då bokar man kanske bord på en restaurang eller jag vet inte vad man gör i samband med. Så att det är en investering, och vi har ju också vi är tvungna att ha biljettpriser som ligger på en helt annan nivå än vad det gör på institutionsteaterna, för att det är vad det kostar. Vi sitter ju inte och tjänar några pengar tyvärr, utan vi tjänar en del naturligtvis om det går jättebra, men det är inte allting går in i nästa. Så vi älskar ju det här vi håller på med. Ska vi nu och Sofia, ska vi prata om, va? Ja, då ska de kliva av. Det här är liksom bara ett startsamtal. Ja. För nu förstår vi förutsättningarna. Ja, men det är jättebra. Det kan ju kännas lite så här... Ett glas. Att det är deppigt, men det är ju deppigt. Jag vill ha ett glas. Klart. Eller hur? Man känner så här, jag sitter här, hur ska vi få det här till lite så här mysigt samtal? Det viktiga är nu också, tycker jag, att vi verkligen tar en temperatur på hur det är i grunden på våra teatrar när vi inte kan spela. Och hur ska vi komma ur det? Och hur kan vi hjälpa varann? Så att vi alla får se jättemycket teater sen. Hej! Hej! Vad roligt att ni är här. Tack. Vi har pratat om. Och jag skulle bara vilja liksom veta lite era förutsättningar nu. Och vad som har hänt med era teatrar. Jag är alltså på Galeasen i Stockholm, Skeppsholmen. Och det är en mindre teater. Och där så, jag tycker att vi ska skrota det här med frigrupper. Det finns inte längre, men det går liksom under det epitetet. Mm. Men det är liksom mindre teatrar. Idag för exakt ett år sedan hade vi ett genrep på Irakisk Kristus av Hassan Blasim. Fantastisk föreställning och roligt var det, för det var samarbete med både Stadsteatern och Dramaten. Mm. Det är någonting som jag har jobbat med ganska konsekvent. Du var inne på det förut, i många, många år. Mm. Och det var ju en härlig känsla. Sen kom premiären den 12 mars, det var ännu härligare. Och i pausen så sa Maria Sid till mig så här... Jo du, det rasade alltihopa. Kommer du ihåg det? Och mycket riktigt. Och för vår del så kunde vi spela två föreställningar till. Och sen var det ju att stänga ner teatern. Mm. Men vi var ju så naiva, jag tror många med oss var det. Att vi började ju repetera varje torsdag ute på kajen. Mm. Hela mars, april. Och vi höll på in i maj. Va? För jag tänkte, ja, men nu och nu och nu. Ja, men
Man tar ju inte in, va? Okej, vi insåg, vi la ner, började repetera i augusti, samma uppsättning. Samma, ja, fast med lite nya inhopp såklart, för att det är frilansare. Två dagar, okej, första covidfallet, inte coronasäkert. Och då la vi ner den och då så blev det liksom fyra skådespelare kvar, kan man säga, på teatern. Andra hade annat och man kunde lösa kontrakt och sådär. Och då grävde vi liksom lite där vi stod med de fyra och med regissören Nathalie Ringler och delar av konstnärligt team från irakisk och hittade en rysk pjäs som var liksom 10 avsnitt. För jag sa så här, vi gör sketcher. Alltså vi måste... Och sitter långt ifrån. Ja, men vi gör sketcher. Nej, men vi sa, vi måste filma. Men ingen just på, hos oss är så himla förtjust i det här med digital teater. Vi är så himla, vi tycker liksom att det är ett här och nu i vårt tillsammans i rummet. Det är liksom det som är teater. Och då behöver vi repa den och använda oss delar av scenrummet från irakisk och Jens Setsman som scenograf gjorde jävligt snyggt. Alltså han plastade in hela skiten. Och så hade vi en bra kille, Micke Nissen, duktig musiker och, som komponerade. Och då körde vi 8 föreställningar för 30 personer. Vi tar in ungefär 100, men för att det skulle vara coronasäkert. Det funkar jättebra. Och så filmade vi det här på 2 dagar. Men andra dagen så blev skådespelaren så jävla sjuka i covid. Så man kan se i sista avsnittet hur de liksom... Ja, men herregud, lite alla, hela gänget... Blev... Hela gänget blev sjuka, men klarade sig bra. Mm. Och sen var det ganska stort redigeringsarbete. Men så löste vi den situationen i höstas och la upp den på vår hemsida. Den blev väldigt välbesökt och hyllad och så. Så då kunde vi lösa på något sätt att vi skapade ett nytt konstnärligt verk. Mm. Vilket var... Man vill kommunicera, man vill hålla kontakt med publiken, och du förstår. Mm. Men nu, den här, alltså efter nyår, då händer det inte mycket. Vi tänkte så här, april kan vi börja spela Är det krigen? Köra den. För vi kan ju inte dra igång en ny produktion. Men nu står det väldigt still. Men kommer ni klara er? Vi har ju någonting som heter verksamhetsstöd från Stockholms stad och från staten. Det är inga stora summor, det är på 3,5 miljoner om året för en teater som producerar 2 stora uppsättningar per år med allt vad det kostar. Men sen har vi kanske omsättning på 5,5 säger vi. Vi har sökt och fått lite av de här krisstöden. Men det som är skillnaden här, det är till exempel att nu under våren, det här är ju skådespelarna som får betala priset därför att de är inte anställda. Ja, Kia. Ja. Hur ser er situation ut på Giljotin? Är det liknande då? Satte ni igång produktioner och fick läggas ner förstås? Ja, det är ganska likartad. Vi skulle åkt. Nej, vi hade gjort ett samarbete med Stadsteatern backstage. Så blev vi inbjudna till Finland och de skulle göra också en så här VR-föreställning och vi skulle på turné till Bulgarien. Så vi hade en väldigt så här rolig internationell vår med våra produktioner. Men det var ju bara stopp. Och sen har vi liksom försökt hitta tid, men då har vi en skådespelare som är i hög risk. Så då går ju inte det heller, för det var vi tvungna att vänta in vaccinet innan vi kunde ta upp den föreställningen igen. Och sen så hade vi ett internationellt samarbete på hösten som skulle ha spelat, men det blev bara 3 föreställningar. Och sen så hade vi också ett samarbete och de blev sjuka allihopa. Hela gruppen insjuknade i covid faktiskt. Så de har spelat 3 föreställningar. Så det har väl varit liksom tufft. Och nu vet vi inte. Och det är som Sofia säger. Det är ju skådespelarna och frilansarna som betalar det. Det är ju stor infrastruktur som går sönder. Eftersom vi är ju bara på kontrakt. Och sen, hur länge klarar de sig? Hur länge håller man ut? Så det är ju liksom de som betalar det stora priset. Jag tänkte så här att vi alla befinner oss i den här situationen. Om man nu ska liksom prata framtid, det viktiga är att vi har ett levande teaterklimat. Mattias, har du lust att komma upp och så kan vi liksom sitta och prata lite med... Liksom, jag skulle gärna vilja stå liksom lite utanför här. Mattias får sitta här. Ska vi sitta kvar? Ja, jag tycker det. För att det... Kan jag prata så här, så man hör min röst? Ja, för mig går det. Ja. För att just jag skulle vilja veta, har Dramaten, nu har ju du inte Mattias varit där så jättelänge, men jag antar att du har läst på liksom. Har Dramaten, hur mycket har ni samarbetat med fria grupper? Nej, men det har väl varit
ganska många samarbeten med Galeasen, har varit ett flertal samarbeten. Giljotin har väl också varit några. Men nu är det inte lika uppdaterat där. Ja. Vi har haft skådespelare från Dramaten. Ja, precis. Ja. Fast då ja. Har de gjort det vid sidan om. Okej. Okay. Ja. Mm. Vi har faktiskt inte än okay. haft någon. Komma. Okay. Jag har ett förslag. Ah, okay. Vad bra. Får jag, gripa på där? Ja. Eftersom jag har varit så jävla länge. Vuxit fast i Skeppsholmen. Vi har ju haft jättemånga samarbete, Galeasen och Dramaten, och det här påbörjades lite som det har varit för Stadsteatern när våra lokaler renoverades 2007. Och då hade vi ingenstans att vara. Då körde vi precis samma upplägg. Alltså vi var runt på olika teatrar och hade samarbete. Då hade vi två med Dramaten. Måsen som fick en katastrofalt efter några dagar skandalhistoria. Men den spelades i alla fall. Och med Medeland, Sara Stridsberg, som Ingela Olsson regisserade, som skulle ha varit hos oss. Och sen har vi, turligt för oss, och tror jag för er också, haft som en tradition att vi har samarbetat i inte varenda produktion, men kontinuerligt också i och med att våra skådespelare, de går ju naturligtvis vidare efter ett tag. De kan inte försörja sig på korta kontrakt till både Dramaten och Stadsteatern, och då håller man tillbaks Ingela till exempel, eller Hannes Meidal eller någonting annat. Men det handlar ju också om en konstnärlighet, därför att när vi blandar skådespelare från olika liksom, teatertraditioner, institutioner, det händer ju någonting. Det syresätter ju, det blir energi i rummet. Och, så att jag älskar att samarbeta. Men blir det så att ni tar också varandras, vad ska man säga, liksom plattform? Nej, det tycker jag inte. Säger du, Mattias? Jag förstår det, men alltså, ja, men jag tror, nu pratar du om privatteater och frigrupper och, eller independentgrupper utanför Dramateninstitutionerna. Det är otroligt viktigt verkligen att man har olika profiler och man utmanar varandra liksom, såklart. Alltså, skådespelarna är ju skådespelare. Det är ju jättekul när man kan låna skådespelare, men man vill ju också att det ska vinna en möjlighet just att ha ett helt annat formspråk på Galeasen eller Giljotin. Det är ju otroligt viktigt för ett vitalt teaterlandskap, verkligen. Med olika identiteter och att man verkligen är ett gäng som med, jag kommer också från Backa, det var också att man hade någon, man jobbade upp någonting tillsammans, man bygger upp ett sound liksom. Det där som är så svårt att bygga upp på en stor institution, att man verkligen under lång tid, många många år bygger upp någonting tillsammans. Så där är ju alltså teatergrupperna utanför institutionerna otroligt viktiga för att kunna hålla de linjerna. Jag håller med dig, det är också viktigt att det finns, vi till exempel jobbar ju också mycket med performancekonst och det gör man kanske inte på samma sätt på Dramaten. Eller, och det är ju viktigt, det är en del av vår karaktär. Och att man också bidrar med något nytt. Att det finns saker som... vår målsättning är ju också att man ska kunna se på Giljotin det man inte ser någon annanstans. Ja, men det måste ju vara. Det måste ju vara så, för det är ju vår funktion också. Ja. Att det inte bara blir en institution, utan vi måste ju utmana också... Jag menar, ungefär, vi ska kunna säga kejsaren är naken. Exakt, tycker jag. Menar du, vad är kejsaren? Nej, men jag Dramaten. Ja, jag nej. Nej, det är Mattias. Nej, ja, det är Mattias. Mattias är naken. Mattias är naken. Nej, jag tänker mer på makten. Jag tänker på makten i samhället, strukturen, politiker. Allt det, vad vi formar, så känner jag så att det finns... Så att jag är lite för det här ordet fria grupper. Även om man kan säga små scener. Men vad vill du säga? Du vänder mig. Jag vet inte. Jag tycker det här frigrupp... Det där, jag vet inte riktigt. Det är en svår fråga. Därför att jag menar på att det finns en, ursäkta mig, en von Oben-attityd ifrån, inte minst från våra, ursäkta mig igen då, politiskt håll. Det är liksom, oj, titta, där är de och lärsar runt lite grann i en källare eller där, och det är de här frigrupperna. Och det ser vi ju väldigt konkret i form av att det inte investeras ekonomiskt i det man kallar för fria grupper. Jag är ju uppvuxen i en teaterfamilj och jag men på då länsteatrar liksom, min pappa var i Västerås och jag drömde när jag skulle bli skådespelare sen, jag ska Västerås, du är mitt öde, mitt väster. Jag ville tillbaka till Västeråsensemblen och så där. Och under den tiden så var det liksom det här fria teatergrupper, det fanns ju liksom något, det är något ballt i det. Absolut. Eller hur? Så att det inte ja. Men är det, tänker du då, Sofia, att det har egentligen med politiker, att man inte i vårt kulturklimat inte värderar det? Lite eller? Så tror jag att det är det jag är inne på. Men det här är ju ett fenomen som vi har i hela vårt samhälle. Det är ju inom kulturen att det, alltså, små scener, rent alltså, konkret scenerna försvinner, man är inte intresserad av att det ska lokalerna som är liksom essensen att för att kunna skapa teater
måste du ha en scen. Mm. Det är ju som med allting annat. Det är stora gallerier och det är små butiker försvinner. Vi lever i en sån tid, va? Men där måste vi vara jävligt noggranna så att inte alla de här små mindre scenerna försvinner. Mm. Och göra det tillsammans. Och då menar jag att de här samarbetena mellan just de mindre scenerna eller fria grupperna med Stadsteatern och Dramaten är ju ovärderliga också gentemot politikerna och allmänheten och publiken. Det är många teater som har lagts ner av de här fria grupperna. Och det är lätt att stryka en teater, men att återskapa den, det går inte. Ja, det går du kommer inte. Aldrig få tillbaka den lokalen, den platsen. Mm. Men jag tycker det är så sorgligt när man åker till exempel på Götgatan, Boulevardteatern, där till exempel, som nu är en cykelaffär, och det är inget ont om cyklar, det behöver vi, men liksom, det är ändå jävligt deppigt. Det är otroligt deppigt. Det är väl också väldigt sorgligt, men nu är det så enormt etablerat, blivit en del av svensk teaterhistoria, Galeasen, Giljotin, men jag menar 25-åringar idag liksom, om de vill gå ihop ett gäng, startar det överhuvudtaget, finns det en arena, kan de hitta en lokal, hur ska de göra? Nej, det är skitsvårt. Det är ju nästan omöjligt liksom. Jag skulle vilja få upp Johan och Maria, för jag vill fortsätta liksom prata lite om det här, hur viktigt är det att varje teater får sitt eget spelrum, om man säger, hur viktigt anser ni att det är, så att vi inte alla är inne i varandras revir? Är det så att vi kan vara det, att vi bara är en enda stor härlig soppa? Eller är det så att vi faktiskt kan stötta varandra och ha en spjutspets helt enkelt? Och där skulle jag vilja liksom kasta frågan lite till Johan. För att, Johan, vad känner du för den? Liksom när man sitter då, nu spelar vi Sound of Music, Dramatiskt spelar Cabaret. Ja, den har inte haft premiären. Den ska. Skulle ha premiär. Ja, och vi har inte heller haft premiär. Nej, ingen. Men vad känner du, Johan, när du... Oj, vågar jag svara på den frågan? Men jag tycker att vi ska få prata. Vad tycker du? Blir det för känsligt? Jag har inga problem att svara på den frågan. Det tycker inte jag. Jag tycker faktiskt inte det. Utav den anledningen att... jag vet ju... naturligtvis var pengar försvinner någonstans. I rättighetspengar är ju till exempel en jättestor post. Mm. Och jag tycker att det är ganska ofräscht att våra skattepengar åker över till producenter på Broadway och West End. Det tycker inte jag är riktigt, om jag ska säga liksom en ganska skarp åsikt kring det. Att massa dansare och musikalartister får jobb, det tycker jag naturligtvis är underbart. Det kan jag inte säga någonting annat emot. Men sen har jag en annan aspekt som är konkurrenssituationen. När då inte vi är subventionerade och behöver ta biljettpriser på 800-900 för att vi ska gå runt. Och på Dramaten och Stadsteatern, som jag tycker är ju då riktigt naturligtvis att man ska ha priser som alla kan gå på teater. Men man kan kanske då ifrågasätta om vi ska konkurrera på den kommersiella marknaden. Nu kan inte jag vara uppdragen på Dramaten eller vad det är på Stadsteatern. Vad är det för uppdrag? Varför får man bidrag? Är det för att man kanske ska ha en mer undersökande teaterverksamhet? Eller ska man vara på den kommersiella sidan? Det är frågor, och jag kan som sagt inte uppdraga, men det blir naturligtvis väldigt orättvist. Jag skulle säga att här är det också en sån här tillgänglighetsfråga. Att ska vi säga, Kulturhus och Stadsteatern har ju en profil. Vi är alla stockholmares teater. Vi är alla människors plats. Och här är det intressanta, vi har pratat mycket om det, att vad vi kan erbjuda då i en sån här, till exempel stor musikaluppsättning, så vi kan ha ett sånt biljettpris så att en familj kan komma och se en sån här uppsättning som du inte kanske annars kan se överhuvudtaget. Och det här är en evig diskussion, det vet jag. Jag kan också säga att den musikalen som vi nu sätter upp, den kan man inte ens egentligen sätta upp med privata pengar. Vi har liksom ett annat upplägg där, en helt annan orkesterstorlek, den upplevelsen är helt annan. En person som inte har råd att åka till London och se en uppsättning kan komma till Sergels torg och se den. Så att här liksom är det viktigt att också
tänka den här liksom tillgänglighetsfrågan. Sen måste jag säga, när jag var ung flicka och kom från Helsingfors, då var jag bodde i Stockholm, så det mest fascinerande var det att jag kunde gå på all slags teater. Jag var alldeles begeistrad. Alltså jag kom ju förstås in till Kulturhuset och såg det här märkvärdiga huset av bibliotek och kaféer, restauranger, biograf, scener, teater, experimentell teater. Här finns fri scen också med alla de platserna. Men sen gick jag till Dramaten, det är veckoslutet. Oj, oj. När det var Dramaten veckoslut. Eller sen gick jag till Oscars och tittade på föreställningar där. Och då tänkte jag i Helsingfors när jag satt att åh gud vilken fantastisk stad Stockholm är. Som har det här liksom extremt vibiga, dynamiska teaterlivet. Och det är just det vi egentligen har pratat om här idag. Någonstans att de här profilerna tycker jag är viktiga. Och jag tycker ändå att de är ganska olika. Också med tanke på hur man gör det. Men jag tycker att den här diskussionen verkligen ska finnas igång hela tiden. Och den kommer alltid att finnas. Vad gör vi och varför gör vi och för vem gör vi? Viktigt att paletten är så bred som möjligt. Att det finns, jag säger alltid att mycket för många, väldigt mycket för många olika. Det är ändå det som är. Det på något sätt för mig som finländare är Stockholm en spektakulär teaterstad verkligen. Mm. Nej, men, och det jag vill ju inte uppleva som någon ogin person för att jag vill inte ta ifrån publiken möjligheten att kunna gå och titta på en teater för 450 kronor. Det är inte det riktigt det handlar om utan det är bara konkurrenssituationen blir lite orättvis kan jag tycka i just det här. Där vi, då kan man nästan kanske så här, ska man börja då spela, vad ska man säga, privat teater eller Broadway-produktioner, då kan man ju undra varför blir inte vi subventionerade så att vi kan hålla de biljettpriserna? För att helt plötsligt ska vi då konkurrera med era teatrar om exakt samma publik och vi måste ha dubbla priserna. Men räcker publiken för allt det här? Inte helt hundra på det. Vad säger du Mattias? Vad känner du? Ja, det blir lite fiktionellt att uppe. Jag har ju liksom inte presenterat någon repertoar. Den börjar ut i hösten ordentligt där. Ja. Så att jag är liksom, jag tror inte att den repertoaren överhuvudtaget kommer att konkurrera med en privatteaterpublik. Det kan jag säga ganska lugnt. Och snarare så tror jag att den kommer att vara en blandning av... Jag är intresserad av att scenkonst liksom jobbar med olika format. Där man undersöker vad kan scenkonst vara idag på alla olika plan. Och det så att jag får liksom nästan återkomma när jag presenterar det ordentligt. Om vi tänker just om man pratar om en enskild föreställning som Cabaret som där regissören Farhana Sarbab har en väldigt stark originalidé just kring den tematiken och att hon vill genomföra den på ett väldigt speciellt sätt. Så tycker jag att ja absolut den görs med skådespelare på Dramaten och jag tycker att det känns som en hon har en idé om tematiskt att utveckla den. Så jag går ju på upphovspersoner vad de har för idéer och lika väl som det kommer vara en lång rad saker som jag tror absolut inte är en konkurrens till det som är verksamhet faktiskt om man ska vara ärlig. Vad det är väl att också att institutionsteaterna har chansen då att kanske missförstå mig rätt nu Johan också experimentera. Gör man liksom Sound of Music så får man att det finns vad kan man säga att det finns något som inte ni skulle göra då? Det håller jag. Och eller hur? Det finns ju absolut jättemycket föreställningar som inte vi skulle göra som har gått på, om vi nu kallar dem för Broadway-föreställningar. Men sen så, det var ju en fantastisk produktion, jag var och tittade på Chicago här. Mm. Men den var ju gjord på exakt samma sätt så som vi skulle ha gjort det. Det kändes inget emot alla fantastiska som gjorde den produktionen. Men det kändes inte riktigt. Ska den verkligen vara här och göras på det sättet? Det handlade om uttrycken mera. Ja, men det är det jag menar. Och konstnärlig vision. Och någonstans så vår uppgift här är ju att bjuda in konstnärerna, ge dem alla verktyg för att förverkliga sin vision. Är det inte teatrarnas uppgift? Och att få
liksom den där bredden av alla de här uttryckerna. Vi har så stora hus, så där kan vi faktiskt ta in alla uttryck. Och vi talade tidigare om fri scen här också, fria teatergrupper. Så där, det var lite intressant, jag satt just och tittade på ansökningarna till fri scen. Där får man också en liten indikation på vad händer i liksom Teater Stockholm. Där liksom mitt i allt dyker upp de här grupperna som behöver ett utrymme. Vi talade tidigare om att vem har utrymmen, och vi har ju en sån scen där vi disponerar ett utrymme för olika teatergrupper, och det var bara intressant när jag började titta just på de här uttryckerna, för jag har tänkt mycket också på det, att varifrån kommer de nya uttryckerna? Var sker det som gör att vi kommer till något speciella uttryck? Och jag måste ändå hävda att det intressanta här är ändå de här olika språken och uttrycken, verkligen. Mm. Och jag kan också säga att i Helsingfors har vi ingen privatteater alls. Och det är nog alldeles skittråkigt, måste jag säga. Ja, det är tråkigt. Jag kan faktiskt berätta att i Danmark så har man haft den här debatten ganska hårt. Mm. Och det har resulterat i att institutionsteaterna får inte spela Broadway-föreställningar. Det är liksom, och det som jag tycker kanske skulle vara härligare, nu pratar jag bara utifrån och inte bara som teaterproducent på Oscarsteatern, utan det är ju att istället för att man då de här rättighetspengarna som är ganska, det är ju ganska stora pengar vi pratar om som åker över dit, kanske investera i musikalförfattare, kompositör, svenska. Alltså nyskriven, det sker ju mycket utanför Stockholm. Och det är ju lite trist, tycker jag. Att man kanske kan göra det här då, om man nu ska spela musikaler. Att man kanske, det finns ju fantastiska kompositörer, manusförfattare och etc. som kan göra nya istället för att spela klassiska föreställningar som Sound of Music eller vad det nu kan vara, eller Chicago. Det kan jag tycka. Mattias, jag måste bara säga att jag tycker det är 150%. Jag bekräftar precis det du säger. Det är självklart att den statliga kulturpolitiken ska gå ut till att föra konstformen framåt, ta risker, våga utveckla konstformen. Precis som Svenska Filminstitutet måste ta ansvar för arthouse-filmen, vad man kallar det för, och inte bara satsa på kommersiell film, att utveckla konstformen. Och där tycker jag att Dramaten har ett fullt mandat att göra det. Så det hoppas jag ju verkligen att det är det vi ska arbeta med. Sen är det väl allt så, liksom, jag menar, det är en sida av det som jag står för till 150%. Sen är inte jag dummare att jag fattar att jag håller på och driver sådana projekt som, oj, det här är banbrytande teater, men det sitter inga människor i stora scen. Så åker man ju också ut med huvudet för det, liksom, i slutändan. Så det är ju liksom en dubbla, det är liksom lika mycket kulturpolitik det. Men jag har ju också ett uppdrag att genomföra. Jag vill inte sätta motsättningen mellan det smala eller liksom det kommersiella och icke-kommersiella, men det är klart att det går att göra komplexa saker som väldigt många människor vill se. Med ett existentiellt djup. Och sen är det klart, det finns signalvärden som väldigt många människor vill se, en känd titel eller en känd skådespelare. Det är ju de signalvärdena liksom som man kan använda sig då. Det är klart att det hela tiden är ett samspel där, men det roliga är att man kan placera ett känt signalvärde i form av en titel som kanske görs på ett annat sätt, eller man kan kombinera en känd skådespelare i något oväntat sammanhang som man drar med där. Jag håller verkligen med dig om att självklart ska den pengarna som skattebetalarna betalar gå till att vi ska utveckla konstformen framåt och ta risker också i Dramatens kontext, verkligen. Mm. Stockholm tycker jag någonstans också har varit ganska konservativt när det kommer till musikteater. Mm. Precis som du säger, att när jag var yngre så vi talade ofta i Finland när vi undersökte repertoar om säkra kort, alltså att det är ju ett uttryck som vi känner till på teatrarna. Och vi talar faktiskt mycket om det, att det är ganska mycket sånt i Stockholm, medan, om vi nu tar musikteatern som exempel, utanför Stockholm sker väldigt mycket dynamisk ny musikteater. Själv har jag satt upp ny musikteater om finska kriget och liksom helt nya historier, nya vinklar. Och jag kan ju säga att min dröm är ju att skapa en slags kuvös. En kuvös där man verkligen kan odla ny musikteater. Men vi vet också båda att det är inga lätta saker och det kostar pengar. Därför så förstår jag precis också det du talar om. Och att det blir liksom den här, att man måste verkligen ta med det, tycker jag. Och någonstans är det också en tid av att den nya publiken, alltså om vi tänker på den nya generationen,
Hur många år ska vi väva samma sak? Mm. Om jag nu är riktigt krass här. Ja, men det, ja, där, det, det är ju det. Ja, ja. Kanske jag tycker att vi kanske ska stå för den delen. Mm. Där vi är möjligt uppfattas mossiga eller jag vet inte. Men vill du stå för det? Ja, men det Kia och Sofia, jag skulle vilja upp. Skulle man kunna ha ljus? För jag skulle vilja ha, kan man flytta lite corona säkert? För jag skulle vilja... Nej. Nej, men om man sitter, vi kan tända ljuset där. Jag kan sitta här kanske om det var någon som sitter. Ja. Om jag går om Dramaten och Stadsteatern står här i hörnerna. Ja. Ja, det måste vi vara. Och jag står här. Ja. Kanske vi måste stå på scenen, Mattias. Aha. Annars försvinner du. Syns inte. Ja, jag kan flytta fram den här lite. Flytta oss lite framåt. Det här är lite skumt också. Det här syns jag. Nej. Nu började vi prata, tycker jag, på ett väldigt spännande. När Johan säger så här, kan inte vi få stå för det mossiga då? Mm. Liksom, det är inte det faktiskt, privatteatern. Jag måste säga, jag har jobbat flera uppsättningar också på privatteatern. Det är något annat. Mm. Men det är något annat. Och jag vet att jag hade, när jag kom tillbaka till Stadsteatern hit, så hade jag en diskussion då med Benny. Så var det så här att det är något annat och det ska få vara något annat. Men börjar vi gå in i varandra liksom för mycket, så är det möjligt att vi tar varandras syre. Så att jag tycker det här är en jätteintressant diskussion som är, hur kan vi få det här landskapet att vara det här som när du kom, Maria, i Stockholm. Att vara, liksom, att vi alla ska kunna få finnas, och nu när det är så pass hotat. Jag ville bara säga en sak som där med att det kostar ju pengar att investera. Men vi har, och det är inte alltid man lyckas, men vi är beroende av att lyckas, för annars finns vi inte. Mm. Vi gjorde en satsning på någonting som till synes kunde vara självklart, men det är inte det förrän man väl kör skeppet. Mm. Och det var ju då Så som i himlen, där vi satsade på allting är svenska, liksom. Kreatörer, och det går ju. Och det tycker jag skulle kännas mycket härligare. Nu råkade vi göra den. Mm. Men jag skulle tycka att det var härligare om Stadsteatern eller Dramaten spelade den typen av musikaler och satsade på alla de här. För det genererar ju i någonting i hela vår verksamhet av kreatörer, svenska kreatörer som får jobba med alla de här. Det behöver inte just alltid vara musikal, men jag tycker att det är liksom, investera i det istället för, återigen, ledsen att jag tjatar om det, men att skicka iväg. Gillar du inte USA? Absolut, de skapar ju saker för oss, men jag tycker inte att skattepengarna just ska gå. Men det finns ju också, pjäser och musikaler. Jag tänker så här, vi gjorde ett Dockhem 2 här som var en Broadway-pjäs som jag vet ni aldrig skulle spelat. Eller hur? Ja. Så att det finns ju också annat som är... Men skulle det vara möjligt att kunna ha en slags... om vi säger så här, nu har vi ju en gemensam situation allihopa som är att det är ju deppigt och tufft, och vi har en liksom, vi behöver alla hjälp för att kunna få spela teater igen, att ni ska kunna få spela för 400 istället för 700 så folk kan sitta när ni väl börjar spela. Likväl så måste ju vi också, vi kan ju inte börja spela för 700 direkt, så är det ju. Mm. Finns det någon möjlighet, nu skulle jag vilja liksom ta var och en här, någon möjlighet att man skulle kunna säga att Maria ringer till Johan så här. Och nu kan jag också säga att Agneta Willman eller liksom till Skala, alltså till att vi vet, nu vill man spela något sånt här. Vi vill göra det på det här sättet. Att man skulle kunna ha en öppenhet gentemot varandra. Och det har vi egentligen haft också när vi var utflyttade. Mm. Vi samarbetar ju med allihopa. Agneta Willman och er. Och där och er, det var bara er som jag tror vi inte samarbetar med. Men det liksom gav en slags, det var en väldigt speciell erfarenhet faktiskt att göra det. För det öppnar, tycker jag, dörrarna. Och jag menar, nu när jag sitter här så vill jag ju bara, jag vill ju att pandemin är slut, så öppnar vi med gatuteater. Den börjar här. Alla skådespelare på Sergels story, den går över här på taket, så spelar vi, så kommer Dramatens tar över, så kommer går vi över till Skeppsholmen, alla spelar teater och vi är liksom alla tillsammans. Det är klart att det här läget kanske leder till något sånt.
Och det är ju väldigt bra. Men jag tycker att vi ska tänka, jag tänker jättemycket på den nya generationen som ska gå och se på det här, den nya publiken, de nya historierna, var är de? Och där kan vi ju verkligen få kraft av varandra, tror jag. Men jag tror det är viktigt att tänka på profil, som Mattias har varit inne på tidigare. Att vi faktiskt är våra egna, men i synergi. Och då händer det där att den där personen som kommer till Stockholm, och den får allt. Mm. Vad säger Mattias? Ja, absolut. Nej, men pluralism i kulturliv, och i slutändan handlar det ju om, även om de här musikalerna från början, det är ju subjekt som vill att uttrycka någonting. Allt om konst handlar ju om att det är ett subjekt som vill uttrycka någonting om sin tid och sin värld, och så använder man det formspråket som man arbetar. Det är ju det som arenan måste vara till för, liksom. Och sen är det ju upp till mig som har Dramaten att hitta liksom rätt, och hitta rätt i tiden och olika former där. Men jag menar, jag tycker gräns, om man bortser från lite musikteater, musikal, alltså gränsformat som är, jag kommer ta hit koreografer som arbetar med ensemblen som gör gränsar till dansteater. Jag menar, jag tycker alla de här gränsformaten är jättespännande, och jag tror att konstformen ska fortsätta överleva, så måste man fortsätta utveckla vad, och inte vara låst i vad teater kan vara, utan man hela tiden problematiserar det på olika sätt. Det hoppas jag verkligen på framöver, och jag menar, jag kom ju själv från Backateater, hade ju 6 fastanställda musiker, och det var ju inte musikteater, men de hade ändå musik i alla föreställningar, så att säga. Så det där är ju jätteintressant verkligen. Men jag tror också på, som jag tror med allting, att man måste låta folk också få driva sig. Man hoppas att kulturpolitiken ska tillåta folk att driva sina subjekt. Som konstnärlig frihet. Konstnärlig frihet, att man verkligen kan genomföra saker från ax till limpa som man vill genomföra. Liksom. Jag håller helt med dig, Mattias. Ja. Men det är så viktigt. Jag menar, i och med att vi har de här samtalen i pandemin, vi har haft de här samarbetena, det är att vi fortsätter ha de här samtalen. Därför att vi ska ju naturligtvis bevara våra egna profiler på respektive scen. För det ska vara den här mångfalden. Man ska tänka sig att Stockholm är under ett jättestort tak, och alla våra scener och många andra skapar ju den här mångfalden och bredden. Där har vi mångfalden och bredden i liksom det samlade, nu pratar vi om teater, scenkonstlivet. Där har vi mångfalden ju. Och sen kan, ja, ungefär det jag vill säga då. Och Kia? Ja, jag tänker att ibland så brukar man säga så att man tror att man konkurrerar med någon annan teater. Men jag tänker mer att ju bättre teater det görs av olika subjekt som, och där vi har olika uppgifter. En teater för alla, Stadsteatern. Giljotin är inte för alla. Men vi är ändå samma. Jag kände det när Lars Norén gick bort, att jag blev så gripen av det. Och då tänkte jag så att hur starkt det här blodomloppet är på något sätt. Att vi håller på med teater. Det finns så mycket som förenar oss. Så det är det här stora landskapet. Och, men det är ju också att vi är så olika som är intressant. Det är ju så roligt, för att jag kan säga så här. Om jag går till någon av era teatrar eller till någon annan, om jag ser riktigt bra teater, inte blir jag ju ledsen. Nej. Jag blir ju otroligt lycklig av det. Ja. Och det ger mig kraft. Och det är ju någonting som en kulturarbetare och konstnär hela tiden. Man brinner ju för sitt, men man är också lycklig över ditt och ditt och ditt och ditt. Och det tycker jag är ganska kul att kunna säga här. Det är jätteviktigt. Det finns få saker som gör mig så knäckt som när det blir riktiga råfiaskon inom teatervärlden, vem den som än står för dem. För att vi måste ju hela tiden liksom höja oss. Håller jag med om, och om jag går till den som jag tycker är mer riktig konkurrenssituation, det vill säga våra de andra privatteaterproducenterna, jag blir bara superglad också när de gör bra produktioner. För att alltså den publiken vi spelar för, men vi drar ju varandra. Älskar det. Och så bara, men herregud, vad finns det mer att gå och titta på? Bra teater smittar. Det som i grunden också är då förstås, som man måste tänka på, det är att vad är det för krav kulturpolitiken ställer på oss? Det är ju det. Ställer man kravet att Stadsteatern måste gå med vinst, vi måste dra in det här, Dramaten likaså. Alltså, det är också viktigt att vi tillsammans, jag tror det här att man tillsammans pratar om teatern, och sen om vi spelar olika, så vi målar med olika penslar, vi använder oss av olika uttryck, så är det likväl scenteater där man sitter, som vi inte får göra nu, med en publik och ser det här och nu. Det är ju också en angelägenhet för oss som är här i egenskap av någon slags chefer och producenter och allt vad det är. Det är ju också att försöka göra motstånd från
politikernas krav på att hela tiden öka liksom vinsten. Nu pratar de inte om vinsten, men det har blivit enorma krav på hur mycket man ska sälja. Alltså när man värdesätter liksom kulturen i ökade. Men vad ligger taket på idag, Maria? Man... Ja, men det är ju det här att hur räknar vi? Hur räknar vi? Man måste räkna på ett annat Precis, sätt. Precis, och så måste man räkna framföras. På, jag talar om konstnärligt kapital. Det här huset har ett så extremt konstnärligt kapital och det är fritt i sitt uttryck. Det här är konstnärlig frihet i det här huset. Det bör värderas väldigt högt. Men nu sitter jag ju också och räknar att här ska vara fullsatt, här ska vara fullsatt, här ska vara fullsatt. För att det ska gå dit. Men sen kan jag också säga om Sound of Music att det finns ingen privatteater som kan producera den på det sättet som vi kan producera den. Så att här är också liksom många aspekter. Men egentligen ska en teater aldrig gå på vinst. Jag tycker ju att det vore hemskt om Stadsteatern och Dramaten har en vinstdrift krav på sig, för då blir ju till slut i kulturen helt ensidig. Då blir ju, för att vi vet ju ändå liksom vad den kommersiella publiken vad de vill se. Om alla ska spela helt plötsligt kommersiell repertoar, det blir ju vedervärdigt. Alla har ju sin plats och sin profil. Sen kan vi absolut korsbefrukta varandra och mötas i olika sammanhang eller att man närmar sig varandra på olika sätt, absolut. Men vi önskar i alla fall att det finns att vi får aningens i fred på vår arena liksom andra. Men så att ni överlever. Det så är att ju vi, det. Ja, för det handlar ju faktiskt om det, att vi ska fortsätta kunna och ge publiken. För någonstans så handlar det om att vi alla vill ha publiken. Absolut. Ja. Det som är liksom Nu måste jag vara lite. Bara så jag kommer ihåg när vi gjorde Jon Fosse som hade skickats runt till alla teatrar i hela Sverige och alla teaterchefer sa nej, det går inte, det är en hopplös norrman. Och det var ju en hopplös norrman publikt, så det var ju föreställningen vi hade en i publiken. Ja. Men året efter, eller om det var några år efter, då var han den mest spelade dramatiken i hela Europa, mer än Shakespeare. Ja. Så att, och då tänker jag så att ja, några måste ju vara där och göra det där som man kanske... Ja, men det, är det här är inte publikt. Mm. Och det är vi kanske där vi har nischat oss. Vi gör urpremiär, eller vi gör det där som vi tror på men som kanske inte är publikt direkt. Vi kanske har idéer som vi känner det här kommer inte kunna spela 100 föreställningar för en jättestor publik. Och då vill ju vi gärna öppna upp dörrarna för den typen av samarbeten. Eller som... Vi stod och pratade här innan att Röde Orm spelades bara några föreställningar. Vi bara leker med att den spelar jättemånga föreställningar och blir jättepopulär och har fortfarande en publik kvar. Men repertoarerna på Dramaten kan inte fortsätta spela den. Då skulle man ju verkligen vilja säga, Mattias ringer till mig. Du, vi kan inte spela klart den här, men har ni plats på Oscar så... Fortsätt gärna med den. Och då känner det finns, den men så denna, är det väl lite i London när The National spelar på West End, eller? Ja, det är just så det är. Ja. Det är ju, och när man går och ser en föreställning där så ibland går jag en föreställning på National och så kommer jag följande år tillbaka och då är den ju på West End. Jag tror ska teaterkonsten överleva så tror jag också, det går inte att mäta det bara i publik eller liksom kommersiella intäkter. Det måste också vara saker. Men hela konsthistorien är ju fylld av saker som bröt, inte hade så publik på 60-talet eller 70-talet och sen blev det banbrytande 10, 20, 30 år framöver. Så det är klart man måste ha det perspektivet hela tiden. Och jag hoppas väl för Dramatens sida att det kan balansera det mellan och också våga satsa på den typen av... Men också släppa in, nu är alla vi lite äldre här, men också släppa in mycket... Jag tänker, det mest sorgliga med den här pandemin är faktiskt den unga generationen, måste jag säga. Precis. Vad fan ska de göra liksom? De som kommer ut nu liksom, hur ska de kunna liksom... Hitta teater. Och det här, och kommer vi att släppa in? Nu har vi banker med grejer vi ska genomföra och ni... Och då ska man då släppa in unga kreatörer nu... Och det pratar man jättemycket om. Man måste ju, hur ska de hitta den här arenan? Hur ska vi som institutioner kunna liksom vara öppna för alla de här nya rösterna? När vi då, om arbetslösheten ökar generellt även för de etablerade. Så kan konsekvensen bli att man börjar också bli ännu räddare. Och det kommer ju vara fruktansvärt viktigt, tänker jag verkligen. Som kulturansvar, för Dramatens sida i varje fall, tänker jag. Nej, men jag tycker det finns väl någonting som hela den här coronatiden har gjort med oss. Att man har blivit lite naken. Inför vad man behöver och vad man längtar efter. Saker har blivit tydliga. Jag tror att det finns väldigt mycket längtan efter att mötas och kärlek. Det låter så jättepatetiskt. Men jag hoppas på en ny tid där vi, med nya historier. Som ska möta den här tiden som vi
att det här har varit fönster. Där saker blir tydliga, vad som är viktigt. Även fast jag kan vara kritisk till olika saker så känner jag att fasen, vi jobbar med det här ihop och vi har våra olika publiker att ta hand om. Och så att jag hoppas verkligen att vi ska få plats. Men ja, vi vill vara lite fred på vår plan, Alva, för att överleva. I den här, speciellt i den här tuffa tiden som är nu. Men den där pandemin, jag måste ändå bara säga att vi måste ändå förstå att den här pandemin hör till jordklotets historia. Alltså därför måste man ändå acceptera den. Och någonstans när jag har läst om att Shakespeare stängde sin teater, The Globe, på grund av sjukdom. Och så skrev han lite pjäser och i det fönstret. Det är fruktansvärt svårt i det, många liksom lider och har inte arbete. Men låt oss liksom ändå förstå att detta måste ske på ett jordklot. Och det är så spännande just att se vad som händer sen. Men vi måste snabbt tillbaka, för jag vill inte att de byter jobb. Jag vill inte att de omskolar sig. Nej. De som står där utanför. För det är det de håller på att göra nu. Mm. Så vi måste verkligen ta hand om det här ekonomiskt. Så att våra kollegor inte byter jobb helt enkelt. Det här är ju faktiskt intressant. Pandemin har kostat 400 miljarder. Mm. Har det kostat. Och till idrott och kultur har det gått det är en näring som har haft näringsförbud i princip. 7 miljarder har gått till idrott och kultur. 4 miljarder har gått till kultur. Och 1,7 miljarder har gått till det som vi håller på med. Alltså scenverksamhet. Av 400 miljarder och vi har varit nedstängda. Totalt nedstängda. Det tycker jag är en intressant aspekt att se hur värdefulla man tycker att vi är. Det var lite det jag skulle gripa in på. Och det är precis det som du, Maria, sa, att det här är någonting som händer oss och det måste vi bara förhålla oss till. Men jag är ju väldigt nyfiken på vad som kommer sen. Dels i form av faktiskt de dramatiska berättelserna. Vad är det vi kommer att få till oss, nya berättarskap. Jag hoppas att vi inte förlorar de unga som har gått ut scenskolor och andra konstnärliga utbildningar, att man kan catcha upp på det. Jag hoppas verkligen att våra politiker i detta förstår vikten av det mänskliga mötet i ett konstnärligt sammanhang. Vikten av att liksom sitta tillsammans och dela upplevelser och uppgradera liksom kulturen ordentligt. Ekonomisk konkretion och gör det fort alltså. Churchill sa ju det, när de skulle ta pengar från kulturen. Då kämpa för. Ja, precis. De skulle ta pengar från kulturen. Aldrig i livet. Vad ska vi då kriga för? Vad ska vi då kämpa för? Klassisk. Han sa aldrig det, visade sig, säger Björn Wiman som är som bäst. Vi låtsas det. Vi tänker att han sa det. Vi tänker att han är ganska urholkade och ihåliga just nu. Och de här själarna, de behöver någonting. Ja. Alltså, de behöver någonting och det är det vi kan ge. Ja. Sofia, du ville säga något? Ja, jag vill bara utifrån skådespelarperspektiv säga att jag är otroligt glad att höra det här samtalet. Jag tycker det är fantastiskt, för jag tänker just på alla de som går ut scenskolan, alla den publiken som vi måste få, för annars kan ju inte vi hålla på med det här. Så ser jag, det är väldigt framtidshoppfullt, för det är det vi måste tänka på de som kommer sen, annars har vi ingen teater. Tänker jag. Och då tycker jag att det här var fantastiskt. Mm. Vad fina ni är som öppnar upp. Tack. Så här. Jag är jätteglad. Jag skulle vilja ta vid där det som Sofia sa. Att jag är så tacksam för att ni kom hit och pratade om det här. Min dröm och önskan skulle ju vara liksom att vi börjar samarbeta. För just att jag kom från den här tiden när allt var så här. Har du fikat på Dramaten? Du tillhör det här. Men att det faktiskt finns en sån extrem kraft i ett samarbete. Men vi har våra egna revir. Och det var min dröm att vi skulle prata. Och faktiskt är det vi har pratat om. Så tillsammans är vi starka och jag önskar ju de här samtalen som är, jag kan inte spela Röda Ormen, skulle ni kunna ha den på Oscar? Ja, precis nu hade jag något som gick åt helvete, så att då kan jag ta upp det. Så att någonstans, och samma sak med det som ni har egentligen startat med det samarbete, men även att ta in, tycker jag, privatteater som är en extrem viktig del i teaterkartan i Stockholm. För att det tar också in, det inkluderar hela landet. Och då kommer Teater Sverige leva. Tjolaflöjt! Tack för idag!